Jag startade framåt för att jag ville dela med mig av det jag lärt mig under min resa. Inte för att den här informationen inte finns någon annanstans. För det gör den. Men jag ville göra den mer tillgänglig. Jag minns mina första år som artist. Och jag minns hur scenen såg ut då. Det var inte som att någon sa till oss att amen, det är så här ni ska göra. Eller gör det här eller gör inte det här. Det vi fick göra var att prova oss fram. Göra 1000 fel för att slutligen hitta 1 rätt eller 2 rätt. Och fortsätta på det spåret. Jag tänker att ungdomar idag som brinner för sin konst inte ska behöva ta den långa vägen runt. All information borde vara tillgänglig för dem. Så att de själva kan ta kvalificerade beslut. Och kanske inte behöva ingå i samarbeten som de inte vill. Bara för att de känner att de måste. De ska inte behöva kompromissa. Jag tycker att alla ska ha möjligheten att kunna förverkliga sin dröm. Men för att det ska hända så behöver man såklart verktygen. Och det är där Framåt kommer in och assisterar.